Välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Vi har lite små fix vi ska göra med 745. Och som jag har sett i titeln, jag har fått tag i ett nytt körkort. Har jag blivit av med körkortet igen? Det får ni höra. Vi ska prata om allting. Så kommer ni märka. Tack till alla som tittar. Och vilken sjukt jävla bra respons det var när bilen var röd. Alltså det var ingen kommentar alls hittills i senaste videon som var negativt till att jag hade tagit bort folien. Och det, alltså jag är så himla tacksam för det. Och jag börjar smälta den här bilen mer och mer. Och jag gillar den mer och mer för varje dag som går. Och jag tror att det kommer bli ännu bättre nu med det vi ska göra också. Så små stepp hela tiden. Snart är det vår. Får vi åka lite. Vad gör du här ute? Försöker du inte dö? Blankis. Och nu har jag hämtat in det här, så nu ska du hjälpa mig fota samarbete med Purest. Alltså? Mm. Så jag får inte göra det jag tänkte göra alltså? Snart. Du kan visa min fina skylt. Jag stödjer inte köpa brudar. Grejor! In och in. Finns inga bättre grejer. Så här har vi klenoden. Vi ska försöka få dit en bakstöt av slag. Så att vi ska ju kapa bort hela den här anordningen. Har jag tänkt. Sen ska vi svetsa rör. Så vi får på kofångaren. Så vi bara hissa upp bilen så det blir lite lättare att komma åt, tänker jag. Så, ni ser vad smidigt att få på en bakstöt. Jag har inte svetsat klart. Men jag tänkte kolla lite hur vi ska sätta allt det här. Jag funderar på om vi ska byta ut den där och göra ett hål här. För som sagt, jag har ju ingenting kvar här inne. Det är helt snustomt alltså. Men alltså jag tror stöten hamnar i rätt bra ställning direkt. Utan att liksom krångel och sådär någonting får det ju bli. Sen tror jag att stöten går att justera mer också. Jag ska kolla det exakt, men jag tror inte att det är något problem. På den här ska vi på med addon också såklart. Så att bilen kommer att se god och låg ut bak till, hoppas jag. Det är i alla fall tanken. Vi har ett paket här vi ska öppna. Jag beställde några grejer för att jag behövde till det här. Fan vad det sitter. Tänkte börja filma i sån här vinkel. Halo-vinkel. Det är väl gött. Jag vet inte. Tjena. Vi ska se om vi får upp det. Jag vill lyckas ta in alla fyra också. Så som ni ser så har vi hur många såna här som helst. Och jag tänkte faktiskt att är det någon som är sugen på såna här så kan ni gå in på min hemsida och ska jag försöka lägga upp dem där. För att de här, alltså det här kommer vara liksom bebispengar. Det kommer, ja, alltså det här är ingenting jag kommer sälja för att få profit. Jag tänkte medan jag ändå beställde en sån här ifrån utlandet så tänkte jag ta flera stycken. Eller vill ni ha en sån här, eller sugen på att köpa en sån här,
så ska jag lägga upp det på min hemsida. Och som sagt, de är inte dyra. Och jag kommer inte göra någon förtjänst på dem liksom. Det här var bara en lite så här rolig grej att fylla hemsidan med, tänkte jag. Så att det finns några stycken då. Men för er som inte vet vad det är, så är det ju sådana här riktiga Stansboy-grejer för att sätta fast sina stödfångare. Och sånt tänkte vi köra bak då. Det är tråkigt att jag har det om man inte skulle vilja ha dem. Det är väl lite som det är. Det blir vad det blir. Jag provar. Det känns som att man ska släppa ner bilen nu för att man har sänkt den. Men det har vi ju inte. Så ska jag se. Så. Vart inte det här brutalt jäkla bra, eller? Det känns som att jag har saknats någonting här. Och nu kom den äntligen dit. Alltså, det är så jävla gött. Alltså. Jag hoppas att den här kommer komma in lite grann. När man får på adommet. För att den spänner ju liksom här uppe nu. Och vill trycka ut. Eller den här åker ut automatiskt. Men den blir lite hårdare när man får på adonnet då. Då ska vi sätta en liten stripe där, tror jag. För att de här brukar ju flyga lös. Allra helst ska man ju fan köra kattstriper istället för gummibanden. Brutalt jävla nöjd. Det kommer ju komma till jättemycket rött på den här också. Eftersom adonnet blir som en stor klump. Och sen är ju frågan om vi ska lacka den så här klassik också som det är fram. Det får vi se. Men vi tar små steg framåt. Och jag har varit fan brutalt nöjd över det här. Det känns som att den kom ihop bilen på ett helt annat sätt. Kommer på också, Falken filmar ju så här med. Det är king. Yes, får man se lite takbelysning. Nice. Nej, som sagt. Börjar bli stört nöjd. Vilken jävla bil alltså. Ska bara försöka trycka på huvudlåsen, men det tänkte jag göra så här. Någon härlig kväll när man inte har något att göra. Och den här då kapar vi bort. Det här är ju någonting, eller en bärspår som jag gjorde i ordning. Men den blir sned varje gång man lyfter den. Så att den har alltid vilat på den här sidan uppe i karossen. Så antagligen så blir det mer brytning i den här. Men ja, vi får väl se. Kanske Stuffe får ta den här. Se vad som händer. Jävlar, han stack ut åt där nere. Ni ser ju. Jag hoppas han kommer in med adonnet. Annars så skulle man ju... Fan, jag pratar alltid för mycket. Men... man skulle i teorin kunna sätta ett stag ifrån balken där. Till en av de här skruvarna som sitter original på sidan. Det skulle man kunna göra. Men vi ser först hur hård den blir med adon. Ni såg att vi fick på det där. Det har gått ett dygn eller något sen sist jag filmade. Och nu har vi fått en adon tillbaka av William Loman. Som var här och hämtade två dörrar. Och sen även framskärmen har jag kvar sen den såg ut så där. Så det fick han också med, så han ska hänga på sin vägg. Och så tänkte jag faktiskt, först tänkte jag att få bort alla dörrar. Men det kan ju ändå vara kul att ha kvar. Så jag tänker att de här ska vi hänga upp här uppe. Tillsammans med framskärmen också då. Så det blir typ en hel bil här förutom bakskärmen. Här har vi ett nytt adon bak. Och det här tror jag kommer bli hur gött som helst. Det här blir pricken över i det. Sen ska vi på med handtagskåporna också. Bara för att prova egentligen. De här är ju folierade och så är det ju nog en primer under folien. Så att den här folien sitter rätt bra. Men de ska vi också måla rött då. Men det kommer uppdateringar om i en annan video. Skruva. Ska vi prata körkort då? Innan vi drar till Stockholm på MCMS:en. Det finns ju en jävla historia bakom det här. Och jag tänker faktiskt att jag berättar den för att...
Då kommer ni även höra lite vad som händer framöver. Det är det som har ställt till allt det här. Det var så att det kom ut en bil på Facebook för 3 500 kronor. Har jag för mig. Så då skickade jag en handpenning på den. Bilen står typ 10 mil härifrån. Och han ville att jag skulle hämta den innan jul. Och då tänkte jag att ja, men det är inga problem. Men nu är det januari och när jag spelar in där och vi har fortfarande inte hämtat bilen. Och det mår man ju piss av. Alltså det blir ju en sån där börda när man liksom har sagt att man ska göra någonting. Men det löser sig liksom inte. Och då letar jag släpvagn överallt för att hämta den där. Och det är det som är den här jävla jobbiga grejen varje gång. Att man måste hitta eller låna ett släp av någon. Och de jag känner och pratar med har inte haft sina släp i ordning. Eller så ska de använda dem hela tiden. Sen har jag fått låna släpvagnen av Kjellbergs väldigt mycket. Som jag är sjukt tacksam för. Men just i den här vevan när jag ska hämta bilen så var den paj och isärskruvad. Så då gick det inte att ta den heller. Så då tröttnade jag faktiskt ur helt och hållet. Alltså jag har varit så jävla less på att liksom behöva förlita sig på andra eller vad man säger. Det är jobbigt att fråga såna här saker. Och då tänkte jag måste ta tag i det här. Så då gick jag in på Blocket. Jag har letat vagnar jättelänge. Alltså begagnade vagnar. Men det finns ingen som är tillräckligt bred. Som kommer ut som jag kan köra den här bilen på. Utan att hänga av mina frambromsar och stoppa på plåtfälgar. För att den ska bli smalare. Och det är jag så jävla trött på. Eller jag kommer bli trött på det. Jag kommer inte använda den bara för att den är för smal. Så då fanns det en annons ute på nya vagnar. Så jag har faktiskt beställt en ny bilkärra som vi ska hämta här i nästa video hoppas jag. Då har ju inte jag något körkort för det här att köra släpvagn. Jag har ju C-kort, det har ni hängt med på. Men jag har ju inte för släp. Så då var det så här att då lär jag ta körkort då. Så det var, jag tror att det var 18 eller 19 december så gick jag in på Trafikverket och bokade ett prov. Inte läst någonting, alltså ingen teori för 5 öre. Åker dit, eller först så pratade jag med min pappa på telefon och övervägde hit och dit hur man ska göra. Ja, vi kom fram till så här, ja men ta körkort och bara, det är väl bara lika bra liksom. Och då skickade jag en bekräftelse direkt fylla på att jag hade bokat prov imorgon. Alltså dagen efter. Det här var 11 på kvällen jag bokade provet. Dagen efter klockan 10 skulle jag vara i Örebro och skriva upp. Och då skickade han att klarar du teorin på första försöket så betalar jag körningen. Alltså uppkörningen då. Och det klippet kan du väl få se här. Jag har precis kommit ut från Trafikverket. För att igår klockan typ 10-11 på kvällen så tänkte jag att fan, finns det ingen tid för att skriva upp BE? Alltså för att köra tungt släp. Och då fanns det tid i Örebro idag klockan 10. Så nu har jag varit inne här. På Bettorpsgatan. Inte läst en mening. Om någonting av det här. Och jag klarar provet. Och det kostar 325 spänn. Så nu är det bara att köra upp. Och sen har man BE. Uppkörningen kostar typ 1650. Vad fan håller jag på med? Startar vi BE då? Så som ni ser så var jag helt extas. Klara skrivningen utan att träna. Det var typ mindre än 12 timmar. Från att jag bokade till att jag skulle skriva. Efter det så är det ju uppkörning då. Och då har jag tagit hjälp av en trafikskola i Karlskoga. Bara för att få en körning och sen låna deras bil och släp. Bara för att det ska vara enkelt. Man ska åka dit med grejer som fungerar och som är rätt lastad och allting. Så då gjorde jag det för en vecka sedan typ. Och svarade fel i stort sett på alla säkerhetsfrågor på uppkörningen på säkerhetsgenomgången. Men hon läraren som jag körde med tyckte att jag körde så jäkla bra så att jag klarar det. Så då fixar vi BE helt spontant. Så nu sitter jag här i bilen. Kopplar på släpet här. Läraren skulle gå och hämta.
trafik. Körskolläraren, provläraren. Spännande. Jag är ingen riktig psyke för det här. Ja. Jag hoppas det löser sig. Så nu är jag tillbaka i Q7 igen. Det står det ekipage jag åkte. Har jag klarat det? Helt sjukt vad enkelt det är när man tar tag i någonting. Så nu får jag åka med BE då. Så är det ju svinbra, så kan vi åka precis vart vi vill hela tiden. Och vi kan lättare ta bilen till er när den inte är reggad och så vidare. Och åka på träffar och allt vad det är. Alltså fy fan vad gött. Då åker vi hem och lastar bara allt. Då åker vi runt på bilen bara. Nej då. Gött så in i helvete. Och billigt så in i helvete eftersom jag spontant tog det. Och den, ni kan tänka er då. Den här bilen som kostade 3 500 har ställt till allt det här. Så att släpkärra tror jag gick på typ 39 eller 41. Så kan ni lägga till de här 3 500. Plus att ni kan lägga till 350 för teorin. Och sen en körlektion för typ 2000. Så en bil för 3 500 kostade i slutändan nästan 50 brak. Men då har vi i alla fall en släpkärra. Och vi har ett nytt projekt på kanalen. Och jag har ett körkort. Alltså det är över toppen. Så därför är det klippt. Och jag har fått mitt nya. Här. Så här är det nya körkortet då. Med, ja, ni ser ju mina behörigheter här kanske, om det syns. AM, B, C1, C, BE. Jag tog fan AM-kortet 2010, B-kortet 2013, C-kortet 2020 och nu BE 2024. Så man börjar komma till åren alltså. Och då tänker ni så här, men hur kan man boka ett prov imorgon? Man måste ha körkortstillstånd och allt sånt där. Men det har jag kvar sedan jag gjorde lastbilskortet. Så jag behövde aldrig göra den processen. Det var därför man kunde göra allting så här snabbt och enkelt då. Så nu har vi släpvagn på väg. Vi har körkort vi får dra med. Nu vet ni hur det ligger till. Jag är sjukt taggad. Nu kan vi fan åka precis vart fan vi vill hela tiden. Och vi behöver inte leta en släpkärra. Och det kommer underlätta för mig. Och vi kommer kunna ta oss ur, eller ut till er, mycket lättare. Åka fler event och allting. Så jag tror att det här kommer bli skitbra. Tänker ni på att ta BE, gör det. Alltså det är inga konstigheter, det är som att skriva upp till ett B-kort igen liksom. Så, gör det. Kör. Nu drar vi till Stockholm. King! Jag tror jag krattar den en gång eller inte. En gång? Ja. Va? Lägg ner den där. Du måste ha pengar. Ska du köpa en stark idag eller? Det var du som har det. Du, det tror jag inte. Jag får låna mot Harry om du köper den. Ja, ni är ju sådana här supermoto guys. Ni är ju kända. Men va? Jag blev medlurad på hemsemester. Med storfräsarna. Så det är bäst man sköter sig där. Ja, vad säger du? Jag hoppas att du köper hoj i alla fall. Mm. En kafé är det. Besviken om att åka ända hit. De har inte crosshoj. Här har vi en nyhet i alla fall. Den här var fan god. Här har vi byns största raggare. Ska vi försöka hitta. Aj. Jag fick värme som fan. Ja, jag får inte ta sånt där. Ta lite grann upp här. Jag ska filma det nu. Nej! Höj du med. Jeffy Media, du är här och bara styr upp. Så länge man har en kamera, då får man gå överallt. Jag vet att de kommer att vi håller den här. Ja, det händer lite grejer där. Vi kommer hoppa och sätta på att landa där. Vi rör oss i det här. Ja, skitbra. Ja.
ja, gött då. Mm. Det här är lite annat än Elvia som jag är van vid. Du, vi står i riset till här. Så. Ja. Får vi inte en hoj på benet, då har vi inte varit tillräckligt nära. Det blir skitbra. Fan vad kul! Yes. När ska vi här och göra något kul? Det är dött snart. Ja, jag ska lacka klart den jävla biljäveln. Det kommer bli asbra. Jag tror det. Kommer bli rö. Oj, farlig rö. Vita knutar. Ja.